Det här är några glimtar från Erik Bergers två sista säsonger som aktiv reseförare 2014-2015 i teamet Pico Troberg Racing. 1947 började Erik tävla lokalt med bilar som till exempel DKV. 1956-57 gjorde Erik en elitsatsning inom rally och banracing som kom att resultera i stora framgångar. Under åren 1962-72 vann han 25 medaljer, därav 10 SM-guld. I Racerhistoriska klubbens mästerskap har Erik från 1997 till 2014 vunnit 16 medaljer, varav 4 guld. Erik har varit fabriksförare för Volvo, Saab och Ford. Under den mest hektiska tävlingsperioden i sitt liv var Erik en drivande kraft att starta upp racerbanan Dalsland Ring 1966, som kom att samla den yppersta eliten, bland annat Ronnie Pettersson, Reine Wiesel och Joakim Bonnier. Sedan 60-talet har Pico Troberg varit med och drivit racingteam från 97 i STCC. 2013 beslutade Pico att avbryta satsningen inom STCC. Han kom på idén att föreslå Erik Berger att ingå ett samarbete som främst handlade om att Bergers team fick tillgång till Picos stora välutrustade transport med plats för övernattning, bilar och serviceutrustning. Avtalet gällde 2014-2015. Pico har 9 SM-guld på banan med BMC Cooper. Han har tävlat i sportvagns-VM i eget team. Han har ett EM-guld i Historic Racing och har kört massor av olika sorters tävlingsfordon. Knutstorp och teampremiär 2014. Erik satsar djärvt i första böjen efter start och tvingas bryta. Andra hitet, Erik startar sist, gör 13 omkörningar och blir sexa. Anders Berge vinner båda hiten. Det blev en lyckad premiär kan man säga för Erik Berge Racing Team och Pico Troberg Racing. Nu är vi på velodronloppet Karlskoga juni 2014. Här kör Erik sitt 29:e velodronlopp. Det första loppet Erik körde på Gelleråsen var 1956. Där Gelleråsens motorstadion i Karlskoga, velodronloppet 1964. Inför 15 000 åskådare. I klassen standard grupp 2 över 1300 kubik kom 45 bilar till start, mest Cortina Lotus och Volvo. Erik Berger leder och han vinner före Bosse Ljungfelt, Gunnar Persbergen Karlsson och Anders Josefsson, alla i Cortina Lotus. Stig Dahlman, SM-ledaren innan denna tävling, körde av i tröskurvan. Och han kommer då att komma upp från en avkörning och komma sist i mål. Grattis! Tackar! Och släcker om... Där, starten har gått! Anders Berger får en jättestart, men det får rätt inte också! Kanske! Om inte Rohr inne tar den platsen, och det gör han! Han håller i längre där, pinnen! Rohr inne!
sjätte platsen sin startposition. 28. Ja. 26 är nämligen Rolf Mygga Nilsson. 59 Rune Rösten, 1-3. Här är historiska finalen i Falkenberg 2014. Anders Berge vinner båda heaten och Erik femma och trea i sina heat. Succé för Erik Berge Racing Team och Pico Trove. Totalresultatet för 2014. Anders Berge etta och Erik Berge trea. Det är 2015. Erik ska köra sitt sista velodronlopp. Det 30:e i karriären. Erik ska ha stor födelsedagsfest om en månad, men firandet är redan igång här på velodromloppet. 6000 åskådare kom till 2015 års velodromlopp. Berger, eller hur? Ja, vi bara passa på att vi tackar Erik för de här åren. Det var fantastiskt att han var här. Erik, var fantastiskt. Varsågod. Det är samma. Det ska det vara. Det är ju alltså 90-årige snart om en månad, Erik, som står framför er och är enligt Guinness rekordbok världens äldsta aktiva reseförare. Så lyft på alla tänkbara hattar och en riktigt stor och varm applåd till. Det var precis det ni fick nu också. Så det är en applåd till för det. Och sen så avslutar vi med lite tjusig musik förstås. Tack ska ni ha för att ni stannade upp. Välkomna åter nästa år och njut av morgondagens tävlingar också framförallt. Vad vill ni? Bakvaxeln som var... Nu har vi kommit till Bengtsfors och firande av Erik Bergers 90-årsdag. Fullbelagda hotell och vandrarhem. 3000 åskådare, många långväga gäster från Sverige och Norge. Det börjar med motorfestivalens rallysprint, en regularity. En tävling där deltagarna kör två gånger på så lika tid som möjligt. 48 inbjudna förare kom till start. Däribland Kenny Breck, Janne Flash Nilsson, Stig Blomqvist, Bror Danielsson, Carl Magnus Skog och naturligtvis hemmaförarna Anders Berger och Erik Berger. Erik!
Det är dags för årets 90-årskalas i Bengtsfors med 100 meter tårta. Vi har Bergers bosättningsaffär fyllde ju 100 år också och Bengtsfors motorklubb 65 år. Aktion av lådbil för Barncancerfonden, utställning av Eriks karriär och racingteamet är på plats. Roliga tal, underhållning, trollkar och Erik och Picko kommer åkandes i en monsterbil och det är fullt proppat. Jag är inte i vägen för dem. Ja, jag tackar för det. Det är jätteroligt att kommunen ställer upp på det viset som man gör. Och att jag fick vara med och representera Bengtsfors kommun nu, det gläder mig mycket. Och jag är så glad och tacksam för att jag bor här i Bengtsfors. Och inte i Stockholm, Picko. Och jag är född 25 meter åt det hållet i Carl Larssons hus. Och jag har bott 25 år i det här huset. Tills jag gifte mig, höll jag på att säga, med Maj-Lis som finns här. Och vi har varit tillsammans i, hör, 73 år. Och det har varit jättebra. Vi ska sedan bjuda på tårta här. Och jag hoppas att ni får en bit var alla. Men vi har servicefolk. Vi ska hjälpa till så mycket vi kan. Och hoppas att det kommer att smaka. Sen hoppas jag att ni kanske skänker lite grann till Cancerfonden genom att köpa det här lilla märket. Fabrikanter och importörer av bilar i Sverige deltog och jag cyklade till Skarpnäck för att få se min idol och det var inte Erik Berger utan det var naturligtvis Joakim Bonnier som också körde på Skarpnäck och där stod Joakim Bonnier med likadan hjälm som Stirling Moss hade och som jag hade köpt i England trots att jag inte hade varken pengar eller bil. Och Joakim Bonnier var klädd som en riktig reseförare med kortärmad sån här t-shirt tenniströja och bakom där så stod en gammal gubbe 35 år med ganska lustig hjälm, såg ut som en potta. Och så hade han inte en sån där tuff tröja. Men det tänkte jag, den där är ju ingenting, den där gubben. Men vet ni vad? Erik Berger, han slog Joakim Bonnier. Och vann hela skiten. Och efter den dagen så blev gubben med den lustiga störtkrukan min idag. Sen började jag åka resebil. Och så helt plötsligt så var vi konkurrenter. Erik Berger och Picko Trove. Och vi trätte och vi bråkade och som tur var åkte jag aldrig i samma klass som Erik Berger.
För då hade inte jag vunnit de mästerskap som jag vann. Men 1965, då åkte jag i kappgubben riktigt rejält. Då åkte jag med två bilar på ISS-en. En gång skulle jag komma hit med flygplan naturligtvis. Det var ju det enda sättet, för jag var på ett annat ställe på morgonen och tävla. Men flygmaskinen missade sjön. Och då höll jag på att missa SM-et, men jag vann SM-et. Så jag vann två SM på vintern. Och så vann jag två SM på banan också. Och då jävlar var Erik efter. Och vilken känsla! Oj, vilken känsla! Gubben med pottan. Nu jävlar skulle han få. Men vet ni vad? Det ändade i alla fall ut i att när jag la av, då fortsatte gubben. Och när jag la av, då hade jag 9 svenska mästerskap. Och Erik han skryter och skryter om sina förbannade 10 mästerskap. Men som tur är har Bengt-Åke, vår allt i allo här, skriver en bok om honom. Han har ju inte alls 10 SM, han har ju bara 9,5. För han fick dela det sista med Bo Ljungfeldt. Så det är så, Erik. Och det, jag lovar dig, jag har inte gett upp. För att jag vet inte Lena om, men jag har nu börjat en schackskola. Och jag ska lära mig att spela schack. Och enda anledningen till det är att jag ska slå dig, Erik Berger, i antal svenska mästerskap. Det är min och Lenas present till Erik Berger. Och nu kommer min hustru Lena upp här på scenen. Tack! Nu ger vi Erik en stor applåd igen! Jaha Lena, här är högtalaren. Lena älskar att hålla tal. Erik, je vous regrette un bon anniversaire. Pico översätter. Ja, det var ett jävla tal, eller hur? Anledningen till det här, Erik, det är att våran uppdragsgivare, chefen för DHL, han är fransman. Han kunde inte vara här idag, för han hade den stora lyckan att få sitt tredje barn i förrgår. Annars han var här också, han heter Benoît Dumont. Och det är han som är chef för hela DHL i Europa. Han har skickat med en liten kasse med grejer. Och det är grejer som du och din kära hustru ska öppna när du har slutat med de här idiotiska grejerna att åka resebil. Alltså någon gång i höst. Från DHL. Den bästa för mig, tyvärr, får. När det gäller mekaniskt, man kunde lämna in en bil som skramlade och gick på sneden och allt möjligt på måndag morgon. Hämta den på fredag, helt perfekt. De till och med kunde slå runt dagen före med bilen och komma hit med den hel och fin nästa dag. De var så fantastiska. Dessa Saab-mekar, och ni gläder mig något så in i vassen så det inte är klokt att ni kom hit. Tack ska ni ha. Vad som ni heter. Och sen är det ju så här då att bara för att hylla din tävlingsverksamhet så skulle vi hemskt gärna vilja vara den som anmäler dig till sista tävling i Falkenberg här under året. Det kostar nämligen pengar att köra. Dagen efter sitt 90-årsfirande åkte Erik till Åmål. Där tilldelades han Dalslandsmedaljen för andra gången. För att han varit en fin ambassadör för Dalsland och alltid visat mod och styrka. Det är många som är där. Titta, här kommer han. Mina damer och herrar. Nestor Erik Berger.
Här är jag, Erik. Det är jag som pratar, ja. Du, Erik, hur känns det nu idag? Ja, det är inte bra. Jag är besviken på min bil och min körning. Ja, men det var bara kvalet. Det kommer bättre i racet. Ja, det blir lite vägen. Det blir tätt. Det kommer att bli. Ja, jag har redan pratat med tävlingsledningen här, så att det blir lite tekniska flaggor på de som kör före dig. Ja, tack. Det här är tudelat, det är ingen tvekan om det. Jag kan vara både glad och, som jag sa förut, jag är glad att det är jag som bestämmer att jag slutar. Så det är ingen annan som säger, eller en sjukdom. Jag är inte sjuk, jag hör dåligt bara. Ja, dålig har du alltid varit, men sjuk har du aldrig varit. Nej, jag har aldrig varit sjukskriven i hela mitt liv. Nej. Som jag vet. Jag vet det. Erik, den här dagen vet jag att den börjar lite speciellt. Du blev lagerkransad redan på morgonen. Ja, och utav Åke Ladinus dotter som var prisutdelad 1962. Här, ja. Här, när jag körde Saab. Ja. Och jag vann. Ja. Och Titti kom hit idag med en ny klans till dig, så många år senare. Ja. Vad sa du förresten? Titti som hon heter, hon kom hit med en ny lagerkrans till dig idag. Jaså? Ja. Ja. Men du. När man är så gammal så måste man ha lite medicin och Falkenberg motorklubbs ordförande har vi här. Ja, den champagne kommer från Ford. Och den får du inte dricka innan riktigt bra, du får ta den efter. Och sen ska vi åka en sväng med Mustang runt banan med Titti och safety car. Och vi har också en sån här gång. Kom nu så sätter vi oss i. Vi hoppar in i... Här är Titti igen. Vi ska ställa upp och åka med. Det kommer in igen. Okej, kan vi göra nu komma in då? Ja, det gör vi. Vi kan ta en bild. Ah! Erik, vi går till cabben som står där. Cabriolet. Andra hitet i Falkenberg och Eriks sista lopp i karriären. Det börjar regna lätt, nästan alla var det slicks. Det börjar regna mera och när Erik kom på krönet efter högfartskurvan var det riktigt blött. Erik tappade allt fäste och körde in i skyddsmuren. Sekunderna därefter rödflaggade sloppet. Det blev omstart med regnväck medan Erik bärgade sin betong. Yeah!
andra plats, hemmasonen Thomas Hall. Och det är både sporten de andra tre kör här. Och Anders Berger upp över på pallen. Vad gjorde du, Anders? Missade du växeln i starten? Ja, det hörde han inte. Anders Berger gör på lite extra dramatik genom att tumpa starten här, men det tog han igen med råge. Det var riktigt hyggeligt nu.